det är väl lika så gott att presentera huvudpersonerna med detsamma, så är det gjort sen. Nelly? Nej, hon är redan upptagen. Men Lilly, hon är ledig än så länge. Ettorna ska på resto. Det är bra flicka. Vi slutar nu. Vi hinner inte mer av. Vi träffas på centralen klockan 3 och politiet vårt bagage. Här pass på Britta. Ja. Britta. Nelly. Ja. Lilly. Ja, Nelly. Ja, ska du med hem och smita? Ja, tack du. Jag måste bara säga jul. Så ha herre. Ja, ni har gissat rätt. Det är Harry. Just färdig med eldarjobbet för dagen. Här är kompisen Lasse Alm. Han hör till den där typen som börjar jobba när andra slutar. Vi tredje mannen, före detta kompisen. Han har helt och hållet slutat jobba. Nu är han bara chef. Hör, snål i hoppet. Ja, lugna nu. Ja, vi får allmänna kosningen till honom i alla fall. Mycket bättre att tala med hans fru. Olga, Olga. Lägg av. Okej. Okay. Dagens chef är han. Kom in där, pojkar. Tjena, Moss. Moss. Vad är det här då? Det är inte färdigmålet. Nej, det är inte det, men det är inte alla som är lika begåvade som somliga. Varför inte det då? Ja, det är ju inte alla förunnat att ha en klöverdam på hand. Vadå? Ja, vad otydligt. Jag menar en dam med klöver. Vad länge sedan det där var roligt. Du bryr inte om att han är bara avundsjuk. Ja, det är jag också, Fred. Som du har kommit upp där i livet. Det är duktigt gjort så. Du. Ja, vad har du på hjärtat då? Har du tänkt på sakerna? Det är en fin cigarr här, sir. 1,50 stycken. Vad sa du? Ja, det var det där med pengarna. Mm. Jaha, visst ja. Drömproven, va? Båten, ja. Ja, du vet, man drömmer ju alltid om att bli sin egen. Du vet ju själv hur det var när du utan kosning en gång i världen. Innan du kom upp till tack vare din maka. Lösa affärsbegåvning, menar jag. Olga, Olga, kväng på språven. Nej, du bryr inte om honom. Var hygglig, va? Du kan väl åtminstone skriva på? Ja, kanske. Menar du jag? Ja, det är kanske. För just nu har jag en större affär i ordningen. Pettersson i Malmö som ska... Nej, men vad är det här för slärn då? Lantfärdan hänger snett. Hör du vad jag sa? Ja, lantfärdan hänger snett. Ja. Ska inte göra någonting åt det då? Nej, linorna är ruttna. Bättre få nya, inte fått några. Väldigt generös med mina pengar, va? Ska sig igen. Ja, de är sköra. Fattar det nit här också? Ja, vi har också bett dem. Cigarren. Jaha, där gick den. Och promen. Ja, sen då? Har vi fått den där promen på hjärnan? Jag undrar vad du har fått på hjärnan, va? En lyxjakt. Du tror visst att du är född till miljonär. Ja, vem vet? Eller som man säger på utrikiska. Quo vadis. Men Nelly, hej! Hemskt mycket hej! Har du inga annat att göra, va? Våra, hon har rent efter kipen. Vad gör du då? Hej, älskling, hej! Hej, du är så smutsig, sa. Ja, du får inte skjuta ner, va? Ja, den ungdomen, den ungdomen. Hej, sar! Hej, hej!
Som hemma, lilla fröken. Hjärtligt. Varsågod, stryk nu. Jaha, jaha. Ja, vem hade kunnat ana att vi två skulle få det så trevligt tillsammans? Trevligt? Har vi trevligt? Du, det är inte stort det här, inte. Nej, men det räcker för mig än så länge. Som ungkarl. Vad är det där för någonting? Vår framtid. Vad är det där då? Det där, det är mitt förflutna. Vad är det spirituell? Ja, det är medfött. Och så självsäker som man kan bli galen. Jaså, verkligen. Och du, tycker du att jag är självsäker? Mm, ja. Jo, och en sån där ska man kalla för sin vän, va? Nej, nu för tiden kan man bara umgås med sig själv. Ni är tydligen inte rädd för dåligt sällskap. Hoppsamma. Jaha, vänder inte om nu. Nej då. Man är väl gentleman. Som sagt, va? Man kanske får lov att bjuda på någonting. Nej, tack. Här ska nog... ska nog skriva. Ja, varsågod, sitt och vänta. Det blir färdigt till lördag. Ja, jag ska också resa söderut. Nej. Ja, bara till Karlskrona stort. Vad ska du göra där? Förlåt så mycket, va? Jo, du förstår, jag fick sådär kärleksbrev från svenska flottan i morse. Repetitionsinkallelse. Han också? Han, nej då. Jag är ensam och nära. Det tycker jag är bra. Tycker du är bra? Varför det? Jo, för du är lugnare när inte han är med. Är det där för en liten gubbe då? Är det en släkting? Nej då. Det där är den stora lyckoguden Fo Ko Sing. Jag fick den på en lång resa i Hongkong utav en gammal mandarin som jag kinesade hos. You remember Harry? Om. Pilkastningen Gröna Lund. Och ja, i så fall ingenting att fnissa åt. Det är i alla fall min maskott. Jag tycker ni hemskt mycket om den då? Det gör jag verkligen. Men det kan ju hända att jag ger bort den någon gång. Till någon flicka. Om man nu skulle råka förlora sitt hjärta. Ja, den flickan skulle verkligen behöva en maskot. Hoppsan, jag förstod piken fast den var fin. Men ni kanske vill vara med i den där lilla serien. Nej. Ja, jag menar nu bara med tanke på gubben. Ja, aldrig i livet, inte ens med tanke på gubben. Man ska aldrig säga aldrig. Men ni akta er. Varför det? Jag är ju van att se faran i vitögat. Du kommer väl inte att glömma bort mig nu för någon sån där svartmuskig medelhavsskärmör, va? Nej då, jag är nöjd med min frånskeppare. Ja, det var hans fel. Han borde egentligen heta Fuling. Kompens, varsågod, stäng dörrarna. Jag ska vara på kontoret om en halvtimme. Så går jag igenom siffrorna då. Ja, så kommer Pettersson från Malmö i morgon. Då gäller det, va? Ja, just det. Ja, det är fint. Okej. Ludde, lilla, vad du kan mycket på en gång. Ja, tycker du? Hör du, ge mig bara en vecka till så ska du få se på alla tider strålande affär.
Inte en liten duktig gubbe, Lisa. Ja, det, nu skulle de bara våga säga att jag var en idiot som gifte mig. Men det, det var i alla fall många som fria till mig nu. En byråchef, en statsrevisor och en amanuens i handelskommissionen. Mm. En viss flaggstyrman, inte att förglömma. Nej, men ni skulle väl vara svarsig på stackars Eskil. Stackars Eskil? En oförskämd vimmel som skriver brev till dig varenda månad. En gift kvinna. Alltså, det, han kan inte komma över att du snappade bort mig mitt för näsan på honom. Åh, det var han var svartsjuk här på dig. Tur att ni inte träffades. Varför det? Jag vågar inte tänka på vad han skulle kunna ha gjort med dig. Nej, med mig. Ja, kom in. Ja, tack. Det är... Fokas krona. Nej. Vad är du, Ludde lilla? Måste vara inkallelsen jag väntat på. Just nu. Just nu. Det är katastrof. Nej. Jag måste ordna med uppskov. Du, vi dockar ut klockan 12. Ja. Sista kontinenten kommer där. Nästa. 24139. 4139. Ekman Ludvig. Ja. Texten samlat. Ekman Ludvig, skeppsredare Lidingö. Jaså. Är det någon bekant till det? Nej då. Men han ska snart få göra bekantskap med mig. Nästa. Trull. Nej, kan man inte få sluta honom till kavalerin? Nej, kan man inte ha det. Nej, för det pysen det här. Hejsan, Lasse. Inte Lasse. Ludvig Ekman, för tillfället. I den intimare vänkretsen kallad småljåpen. Va? Du förstår. Jag har gått in istället för Ludde. På hans papper. Driver du med mig? Nej. Vad menar du? Du förstår, allt som du hade läst. Så kommer Ludde till mig, förstår du. Alldeles förtvivlad. Han har stor affär i örning. Kan inte få upp skog med militärtjänsten. Och då ber han mig gå in istället. Tidde och bad om den gamla vanliga kompisvalsen. Och i gengäld så lovade han... Båten. Just, kromen. Lasse. Ludde. Ludde, du är en hederslasse. Jag menar, Knutsel. Men du tycker att klippa. Ingen risk. Lita på Lasse. På Ludde. Lita på Ludde. Allting är fixat. Ordnat heter det. Okej, på hedersvenska. Jag behöver inte rycka in. Va? Har du fått uppskov redan? Ja, vad säger jag, Mm. I alla fall så kan jag lugn och ro fixa affär med Pettersson. Hallå, ja. Ja, god morgon, kamrat. Vem? Lasse Alm? Ja, visst, han är bortrest. Ja, örlogsstationen söker honom. Det blev något trassel med hans inkallelseorder. Ja, visst, han är inkallad. Men han hade väl glömt att meddela adressförändringen och så blir försändelsen försenad. Hallå? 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 Men Ludvig, vad är det? Ludvig lilla, vad är det? Nej. Lilla Ludvig lilla, vad är det med dig? Han har blivit inkallad nu. Vem då? Alm, en av mina anställda. Fisig Alm. Honom kan du väl skaffa en ersättare för? Ersättare? Han är ju redan ersättare. Ja, det har du rätt i. Han måste ha en ersättare. Stina! Ta hit din lilla väska genast och hjälp mig att packa med samma. Men ska du resa bort? Ja, det kan man säga. Hallå, jag måste resa bort. Ja, men chefen kan inte resa bort nu inte. Vad ska vi göra med Pettersson då? Va?
kasta honom i sjön. Försök ordna det här själv. Jag vet inte alls när jag kommer tillbaka. Var är min hatt? Hatt? Ja, den vet jag inte vad den är. Nej, det är klart att ni inte kan det. Men Ludvig, har du blivit tokig? Nej, men inkallad. Du sa ju att du hade fått uppskov. Ja, men det sprack, bubblan. Jag menar uppskovet. Jag måste ge mig iväg enast. Annars ser polisen efter honom. Då hittar de mig. Då åker jag fast. Spring inte och hamsa. Jag måste ta till Karlskrona genast. Jag gillar den. Hur har vi även den? Är alla ombord? Alla utom en. Skeppsnummer 53 Alm. Nummer 6138 Alm anmäler sig till tjänstgöring. Varför kommer ni 24 timmar för sent? Det var fel på posten. Brevbäraren kanske? Nej, det tror jag inte. Det var själva adressen som var mankemang. Jaha. Hedan efter bor ni här? Ja. Fjordhammar. Ja. 26 Björkman. Ja. 23 Andersson. Ja. 54 Ekengren. Ja. 60 Simonsson. Ja. 72 Karlsson. Ja. 39 Sundberg. Ja. 29 Lindgren. Ja. Styrman. Det är Weber. 61 Brand. Ja. Vad kommer de på mig sådär? Jag tycker inte om ditt utseende. 31 Nyström. Ja. Jag kanske misstänker mig. 52 Ekman. Ja. 67 Fransé. Ja. 53 Alm. 53 en Alm. Ja. Vad gör du? Får jag be 52 Ekman vända den vackra sidan till? Ja, löjtnant. Ja, jag tjatar. Ja, den ska gå nu. Du väljer. Ja, du ska. Ja, jag är inte 52 Ekman. Det är du. Jag är 53 Alm. Det är inte jag snackar med. Ja, men det är för sent att backa ut. Det känner ingenting till. Du är han och han är du. Jag tycker att du som är han går upp och hör efter vad Weben vill honom. Okej. Okay. Ja. 52 Ekman. Taximan ville tala med mig. Ja. Sitt. Ska jag? Just det. Där. Där. Cigarett? Ja, tack. Umgängeslivet i det militära tycks ha ändrat sig högst betydligt sedan man låg inne sist. Nej då. Mitt namn är Blad. Eskil Blad. Ajenem. Nej då. Jag ska tala om en sak för er. Det finns inte en människa på jorden som jag längtat efter att få träffa så mycket som er. Ja, så verkligen. Det var trevligt. Nej då. Det är bara en sak jag inte begriper. Hur hon kunde föredra en ynklig landkrabba istället för mig. Landkrabba menar flaggstyrman mig? Vi vill inte påstå att han glömt att ni är gift. Nej, det brukar man ju inte glömma bort i brådasken precis. Älskar ni Olga? Vilken Olga? Va? Finns det fler? Fler Olga? Alltså Olga, hustrubarnet, ja. Det kunde ju flaggstyrman ha sagt med samma jobb. Jo, då, vi drar jämt. Vi drar kolossalt jämt, Olga och jag. Olga, Olga. Olga. Måste välja mellan oss båda. Ja, men hon har ju redan valt. Och ni vill väl inte spoliera ett lyckligt äktenskap? Inte längre herre över mina känslor.
Det var min ljuvaste dröm med. Nej, berätta. Jag får strypa er. Strypa er. Med mina egna händer. Oj, oj, oj då. Så kan du längre inte fortsätta vara. Sant? Nej. Det tycker inte jag heller. Därför anhåller jag att vi lämnar det civila åt sidan och övergår till det rent reglementenliga. Har flaggstyrman någon order? Order? Det kan 52 ge sig både 53 och 54 på. Det går inte fort det där. Du, den där Weber, han kommer ta kol på lasset. Allt ihop för din skull. Jag har inte vetat när tofan gör vad just den här båten är. Vad är det vevelna för sig? Jag halkade. Jump in that slayer, sir! Vad? Jag halkade en gång till. Oj! Du är med då? Aj. Tycker synd om dig nu. Jag går till Weber och talar om vem du är och vem jag är. Gör inte det, åker fast båda på alla tre förresten. Och sen då, det blir lika bra bli halsen direkt. Och bli pinad långsamt ihjäl. Ja, men Lasse, tänk på båten. Vi spelar om det, va? Med dina tärningar, sällan. Ja, men högsta kort vill du säga, va? Den där korten har vi sett. Grabbar, jag vet vad vi gör. Ni väljer ut varsin stark kille, förstår du. Och den som vinner, han vinner alltså. Ja, det är klart. Ja. Det blir väl bra. Ja, visst. Jo, jo. Kör vi in. Nej, killar! Hör upp här, grabbar. Nu förstår ni, ska inte ha en specialmatch. Vadå? Det gäller ett vad alltså. Lasse här och Ludde. Jag menar tvärtom. Ludde och Lasse. De väljer ut varsin stark kille, va? Och den som vinner, förstår ni? Han vinner åt en av oss, förstår ni? Ja, begriper ni? Det är ni med på, va? Ja, det är det. Sätt igång och välj nu, killar. Tocklekaka. Nej, hörni grabbar, finns det ingen här som kan... Jag lägger inte i det här. Aj, hör du! Här har vi ju killen! Men du, här är ju killen! Titta, dina grannbåten! Vill du bryta en kraft åt mig här? Kom. Titta båten. Du bryter åt mig, va? Ja. Ja, det gäller ett vad, förstår du. Om du fixar det så... Ska jag ordna en hacka åt dig, va? Ja. Och där, titta här, skynda dig. Du, är du färdig? Har du hittat någon kille, va? Då går jag. Det är klart. Ja. Det är fint. Gör ni inte betong? Ja, det är Svensson, skånska som en. Ett ögonblick. Var alldeles lugnt i början. Gäller det någonting? Ett ögonblick. Om det gäller, hela natten. Klara. Färdiga. Gå! Se! Det gäller båten. Vibors vakt har vakt. Förfångar posterna. Vaktens livbåtsbesättning till mönstring. Thank you.
Hör nu han. Ja, Webben. Gå upp och skär i den här sejfhallen. Där uppe? Nej, där uppe. Menar Webben att jag ska till? Just det, ja. Och det ska vara klart att jag går tillbaka. Där uppe. Webben till sekunder. Webben till sekunder. Ja, då går ni inte. Ekman, upp och skär i det här sejfhallet. Signalråd. Där uppe. Där uppe? Ja. Varför det? Därför att du är gift med olja. Ja, det går bara. Ska gå fort. Fort som jag gjort det själv. Ja, jag ska få bara. Det var bara att klippa till alltså. Myggan strök ju med. Anders, det har gjort hela tiden, Webben. Oh, nära, nära. Det starkaste jag har druckit senaste tiden är munvatten. Jag menar alltså det att en krigsman ska hålla på sin personliga hygien. Ja, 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 det räcker. Webben, orden verkställd. Ni tycks vara belåten med det uppdraget. Undra på det så härligt som det var där uppe. Gryggare som klimat och så nyttigt för hälsa. Fortsätt att bättra på hälsan. Tack, Webben. Jag har sammankallat er för att meddela att vi från chefen för marinen fått ändrade order. Istället för till Casablanca går vi nu direkt till Monte Carlo. Beräknad ankomsttid imorgon tisdag klockan 14.00. Monte Carlo! Ja! Monte Carlo! M-O-N-T-C-A-R-L-O! Monte Carlo! Flaggan i topp! Här var det ankaret upp! Vårt skepp är lastat med tro! Monte Carlo på den äran! Grattis, grattis, rivieran! Flickorna där, de bollar hjärtat bäst!
runda, mjuka, rara, slanka, långa, underbara. Och sen in på en bar, en drink med bruden man tar. Man bjuder bort hela hyran man har. En blå och vettikå, en blanka och en villa blanka. Flaggan i topp, här var det ankaret upp. Här var det upp, upp, upp. Sakta gossar, sila snacken, stoppa killar, lägg in backen. Ska man få en brud belåten, ska det vara stuff i låten. Utomlands, ska det vara rumpadam. Sällan killar lugna steppet, bruden hon vill känna greppet av en äkta svidig sjöman, svarte Rudolf Axel Öhman. Overallt, de tog det gammal vals. Hej, sockertopp, och vilken jävla sockertopp. Här var det ankaret upp, det svinger på allt, ta det med dig. Runda sudden vid namn, goda hopp. Det är den rätta stylen, killar flukta in profilen. Chansar du som steppens broder, flickan lyder genast broder. Killarna med stepp för villarna. Aj, aj, oj, oj, aj, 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 kapten. Flaggan i topp, här var det ankaret upp. Här var det upp, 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 upp. Flaggan i topp, här var det ankaret upp. Skepperna satt med tro. Och aj, aj, oj, oj, aj, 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 kapten. Flaggan i topp, här var det ankaret upp. Här var det upp, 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 upp. M-O-N-T-E-T-A-R-L-O Monte Carlo. Väldigt tråkigt. Den snygga turnéledaren har stuckit iväg och bara lämnat obetalda räkningar efter sig. Kostymerna är pantsatta. Hela balletten har fallit sönder i sina beståndsdelar. I 12 par välformade men arbetslösa flickben. Vad gör de andra? De ska lyfta till Nissa. Tigga svenska konsten om pengar. Inte vi inte. Aldrig i livet. Har du skrivit till Harry? Varför skulle jag göra det? Om en kvart ska du vara färdig med mitt jobb. Nej, kan du inte ligga och stack på den där väpelbrönnen. Vad sa att han heter, sa du? Väpelbrönne. Ja, sa ja. Nej. Nej. Det var väpeln. Det var väpeln, ja. Jaha. Ser jag 52-an ordnar lite skönt för som bor. Ja, tack. Jo, då, det... Kanske 52-an inte dög emot att stanna när vi kom till Monte Carlo då. Stanna... Ombord, ja. Ombord? Ja, jag ska tala med sekunder om den saken. Ja, men är det inte onödigt att blanda in honom i det här? Nej då. Det här det kan röra sig om minst 10 dagars permissionsförbud. 10 dagar? Minst.
Ja, men... Aj! Une balais sweden ici? Oh, je ne comprends pas. Non, mais on ne comprend pas. Je vais lire, faire la sonnette. Alors, une balais sweden. Oui, ding, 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 ding. Ah! Ah, är ni sjuk? Ja, det är just det jag är. Jag har genomgått en svår själslig kris. Vad syftar ni på? Jag syftar på min älskade men tyvärr förlorade hustru. Olga, har det hänt något? Nej, inte nu. Hon sitter i Stockholm fullkomt ovetande om det beslut som jag har fattat. Vad är det för beslut? Att avstå henne till den man hon älskar. Va? Har hon älskar? Nej, det är ju er hon älskar. Nej? Ja visst, jag har hört henne viska flaggstyrmans namn i sömnen. Ideligen, ideligen. Vad är det flaggstyrman heter för namn? Eskil. Ja, just det. Det är det hon har viskat. Eskil, Eskil, Eskil. Står inte ut med att heta Eskil viskande. Och där, flaggstyrman. Ta henne och gör henne lycklig. 152 han allvar. Ja visst, jag har haft henne så länge. Ja just det. Länge nog. Ja. Och därför så avstår jag ifrån henne. Från och med nu. Tack, tack. Förlåt, herr Ekman menar jag. För all del, det var så lite som... Får verkligen be herr Ekman om förlåtelse. Att jag har varit så blind. Ja, att jag har gått i blindhet om herr Ekmans storsinthet. Och nu skulle för mig vara nära att, så att säga... Ja, vi två skulle kunna bli vänner. Ja. Om jag skulle kunna få anhålla att jag fick säga... Ludvig. Har jag inte gjort. Tack så. Tack så. Eskil. Ludvig. Ja, då är vi för bröderna då. Just det. Då föreslår jag att storbror beviljar mig landpermission. Det är beviljat. Tack Eskil. Ludvig. Eskil. Och så. Vadå? Var god mot. Om. Monsieur polisen, voulez-vous säga nej if balais verbal i stan? Come on. Du, de är i come on. Nej, jag har inte alls förstått vad han säger bara. Men, du hörde, han sa att de var i come on. Men jag är français. Oui, je suis français. Nej, men det är bra. Fortsätt med det så klämmigt. Kom så sticker vi över. Ja. Tänk att det ska vara så svårt att få tag i sin jämta, va? Du behöver inte vänta på det flickor små. Sjung om den blårande välja. Om du har fått korgen, om du har fått nej. Lättar och på sorgen lär du utav mig. Sjung så kommer de. Så kommer de. Flickor ska alltid dig följa. För alla världens flickor små. Ska varje sjömans hjärta slå. Så länge som på havet vågorna gunga sin blåa lans i färdeglans. Så skål för dig och sanningen. Så länge vind är våg är vän. Ska aldrig sjömans hjärta sluta att sjunga om kärleken. Så skål för dig och sanningen. Så länge vind är våg är vän. Sjömans hjärta slutar att sjunga om kärleken.
Hej, fan, är du utsläppt? Jajamensan. Jajamensan, det finns en hemlighet mellan mig och min vän Ludvig. Garsong, dräng, bong. Det här behöver du inte bonga än. Inte? Ja, då pröjsar jag för hela gänget då. Du, jag ska skicka in det här telegrammet till... Till... Jo då. Vad med honom nu då? Ja, han hade väl något ärende. Där jag också förresten. Hinner inte stanna. Har ett litet rendezvous. Har du redan fått tag i någonting? Redan. Gammal känning. Fru Fortuna. Ja, gosse. Du blir inte insläppt på kasinon. Inte i den ryggen i alla fall. Vi får väl se. Bye, boys. Hej. Ah, tyvärr skickar jag telegram jag också. Till Olga. Mamma kunde begripa vad Nelly... Här. Silverfläpp. Olga Ekman. Ja. Stockholm Vage 3. Lidingo, Sverige. Ja. Se just. Schysst. Det är schysstaste bruden i hela världen. Ni vill en hel del i det. 480 francs. Va? 486. Ja. Det är jämnt. Varsågod. Häftigt. Och så vad säger du? Nej, nu kan vi. Vi sticker på ett annat ställe. Ja. Harry, du är. Ja, jag kommer. Thank you.
arriver. Écoute, mon vieux, mais il faut que je te parle absolument, tu comprends, parce que... Ah, Sur le 5. Oui. Rien ne va plus. Lasses vissling. Oh, jag sticker i alla fall, jag har inte tid. Båten väntar inte. Ja, men du, jag väntar på Lasses. 18. Rouge, fer, mort, deuxième musette. Oui. Okay. Ah, nous sommes des amis, n'est-ce pas, maintenant? Oui, oui. Vous pouvez jouer aussi, monsieur? Hein? Petit, non. Messieurs, dames, faites vos jeux. Oui, oui, oui. Non. Du kommer nu, va? Är du inte klok, Lasse? Nu får du snor på. Varför det? Varför det? Vi ska vara ombord om 5 minuter. Små saker. Titta här. Vadå? Inga bekymmer. Inga bekymmer. Sista minuten där, mina herrar. Ja, styrman. Men du, vad har du gjort med Weben egentligen? Han verkar ju så uppåt och du och bror och allt det där. Han fick Olga utav dig. Fick han Olga? Alltså, ska... Va? Morgonprins? Nej. Fina gård. Vad är det? De kom samtidigt. Nej. Han älskar mig, min lilla gudbugge. Varför är Weber plötsligt så glad? Stort frågetecken. Din Ludde. De franska vinerna är tydligen mycket starka. Ja. Nej. Lasse Alm, alias Ludvig Ekman, har fått en ny titel. Direktör Alm från Stockholm. Nytt snygg adress. Ja, man kan ju inte påstå att det är något fel på våningen heller.
Det gäller bara att spela dubbelrollen så att inte befälet märker någonting. Och inte heller det nya, fina umgänget. Kläderna gör ju alltid mannen. Flott ska det vara. Och gott ska det vara när direktör Alm bjuder på party. Oui. Oh, Pippi! Oh, Pippi! Men direktören har ju lite annat att göra också. Tyvärr. Smakade, så kostade, säger ordspråket. Det är sånt här som kallas för representationsskyldigheter. Men får han en chans att göra en god penningplacering så låter han naturligtvis inte tillfället gå sig ur händerna. Oui. Merci. Oui, monsieur, c'est bon. Oui, oui. Merci. Vad den fick bråttom. Det är du inte riktigt klok, Lasse. Varför det? Jag har sett på det här eländet i 3 dagar. Sluta upp med det här larvet och hör på vad man säger. Vad vill du ha? Pengar? Ta för dig? Ja, det behöver du inte be mig att ta för. Det finns ju andra som gör. Jaha, ja, det har vi en till exempel. Mon amour. Mon amour. Han är bara svartsjuk. Svartsjuk? Jag är förbannad, ja, det var det. Ja, bara för att jag råkar vara omgivna till sköna kvinnor och affärsmän. Hopper och bondkyva, det var det. Begriper du inte att om du håller på det här sättet så är du luspang snart? Att han... Fini, moni. Luspank. Pank du lys. Oui. Nej, inte du, inte vi. Han och jag. Sätter det här begriper du. Kan du inte åtminstone ge mig en summa så att det räcker till båten? Så där små affärer intresserar mig inte längre. Nu väntar den stora världen och de stora affärerna. Ja, du är hopplös. Jag ger upp. Adjö! Hej. Bong. Sätt ner detsamma. Det är Åh! Vad här är härligt! Har du sett en Nyström och Egenheim? Nej. Lilla Bur. Ja, jag vet att hon finns här någonstans i närheten. Jo, men jag kan inte hitta. Hitta brud här! Det är någon konstigt. Titta! Ja! Titta där. Nyström anmäler sig. Harry! Jag ger mig ett par droppar vinäger, va? Jaha, några droppar var det. Varsågod, inget annat du vill ha. Nej, men sluta! Förlåt. Ja, jag skulle tänka på, tänk om inte jag hade mött till. Du hade inte kunnat komma på den tanken någon gång till båten, inte va? Nej, du förstår att vi skämdes faktiskt lite över det här. Uh-huh. Förresten så har vi snart diskat ihop till hemresan. Han är inte duktig, alltså.
Oh, vi har glömt efterrätten. Efterrätten? Ja. Efter ögonblick. Den kan vi ta nu. Nej, nej, inte den sorten. Ja, men du, där hänger ju efterrätten. Ja, men de är inte mogna, visst, tror jag. Visst, de är mogna. Men de är inte så goda. Nej. Ett ögonblick, tar vi. Nej, nej, Harry, ta inte de där. Det är inte våra. Ja, men de där då? Nej, inte de heller. Du är hopplös, Harry. Anna, titta här för att se. Ser det inte gott ut? Ja, akta så du inte får värdinnan på halsen. Värdinnan? Mm. Är hon ung? Där kommer hon. Hej. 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 Vad jag är slutdiktad. Och hungrig. Hungrig? Ett ögonblick. Madame, dinén är servi. Förlåt, jag frågar, är det rätt årgång? Tackar så hjärtligt. Hörrni. Ja. Det är konstigt i alla fall här i livet. Vadå? Den ena hamnar i diskvattnet och den andra i lyxviten. Vad är det för fel på det här nu då, va? Ja, det går det med. Inte på laket, ja. Och där har vi tagit på laket, ja. Vi vet att telefonen är kvar. Det är riktigt. Och vad heter ni? Och jag tar Madrid. Ja, det är magnifikt. De la viande magnifique. Ja, jag sa. Då kommer vi där. Det är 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 där. Jag kan inte strunta i Lasse. Varför det? Ja, ni förstår att Lasse, han är i grund och botten, det är en hygglig typ. Han har kommit på sne bara. Han har fått för mycket pengar, det är alltihop. Det kan vi väl hjälpa honom med. Vad då menar du? Han gör av med dem. Ja. Ja, men det är klart, det gör vi. Ja. Ja du, när vi är på samma våglängd igen nu så ska jag gärna göra en fråga. Ja visst. Vad gjorde av de där pengarna med mig igår? Vill du ha dem tillbaka? Nej, inte alls. Jag bara undrade om du möjligen har gått och köpt en prom eller någonting. Nej, jag har bara piffat upp garderoben lite. Det kan man inte märka. Nej, ja. Inte till mig. Ja, jasså. Vad snygg. Om, if. Aha. Du, där har... Där kommer också en snygg där lite. Det kan inte vara möjligt. Vadå? Den där flickan Lilly, det är ju så likt henne. Tycker du? Det här måste jag ta reda på. Mademoiselle! Mademoiselle! Men, är det inte Lill? Hej! Goddag, herr Nyström. Goddag. Men säg, var är Nelly någonstans? Ja, Nelly. Våra vägar skildes för länge sedan. Redan i Kairo. Ja. Och reste vidare på turné, jag stannade. Hur kunde det komma fram? Jag mötte en förtjusande man. Mycket rik. Tack, jag förstår. Nå, hur gick det med den där persan sen då? Det var ingen farsa, det var en direktör i någonting. Och sen vräkte han ett presenter över det, va? Mm, smycken. Ljuvliga smycken. Jag tänker att jag är ett hot. Får man lov att fråga en sak, var det han som gjorde slut på den där förlovningen? Ja, det är inte jag. Jag gick bara. Jag gick så fort jag fick reda på att han... Att han vadå? Ja, om du tycker att det är pinsamt så ska du absolut inte tala om det mer. Nej, jag vill inte på något sätt. Då stryker vi araben. Ja, bort. Absolut. Sen förstår ni, sen. Jag kastar smyckorna ansiktet på honom. Allihop, kastar. Ja. Det här är vad jag har kvar. Trasor och lite småsaker. Måste jag väl sälja nu? Sälja? Den här också? Nej. Ja, ni ser att den får tur med sig. Hur så? Ja, den förde ju er närmaste vägen till mig. Allvarligt talat, ska vi ta bubben med oss? Så går vi ner och dricker en välkomstbägare, va? Nej, men jag ser så ruffig ut. Jag måste byta. Ja, byta? Det var så sant. Vi ska ju vara ombord om en timme. Det måste du också göra det. Ja, men då säger vi om en halvtimme.
Ni hos mig. Du ser det, va? Ja, ja. Och håll båden så länge. Ja, det är dem. Så inga bekymmer, fröken lilla. Vi tar hand om er så länge vi stannar här. Ja, då får vi skynda oss. Vi seglar om fyra dagar. Ja, visst. Oh, hörru du, nu måste vi sticka. Hejsan, hejsan. Mitt hem är ert. Ja, ja, ditt hem det är båten. Hej. Bye. Monsieur le directeur, ett ögonblick. Det har just nu kommit ett telegram till monsieur le directeur. Aha. Efter sänd från direktörens krisare. Merci, tack. Telegram, Stockholm, ilblixt, radio. Se upp det. Stockholm. Så. Merci. Du vet vad det blir. Nej, är det jag som betalar det här? 1,237,000 francs. Vad blir det i svenska pengar? Det blir inte att vi funderade med 15,000. 18,000. Ja, det är väl duktigt gjort av en nybörjare på två dagar. Alltså, nu måste jag vara pank för. Ja, det hoppas jag verkligen. Vad suckar du för? Ja, allting har gått precis efter ritningarna. Mm. Jag tycker inte om att göra så här med. Ja, snälla du, det är ju rena samarittjänsten. Här ligger ju en halv prom här i fatullet. Ja, men jag förstår inte vad jag menar. Jag tror att han håller på att bli kär i mig. Ja, men än sen då? Men jag vill inte lura någon som tycker om mig. Ja, och som du tycker om. Kanske.
Ja, imorgon är ankaret upp. När reser du? Jag tar första tåget till Stockholm. Ja, ja. Det finns ju juvelerareaffärer där också. Säg inte så. Varför inte? Du förstår, jag vill ge dig allt vad du vill ha. Det jag verkligen vill ha kan inte ge mig alla. Inte? Tror du inte jag har råd? Jo då. Du? Oh, messieurs, dames, la compagnie. Si vous voulez bien manger, je vous recommande un bon restaurant là-haut sur la colline. On y mange très bien, c'est pas cher. Oui, ici, bon. Jag vill bo. Vadå någonstans? Jag menar vilken villa? Säg bara till så köper jag någonting. Du är odreglig med dina pengar. De behöver du inte alls veta det på, för jag har nästan inga kvar. Varför inte jag? Men det kommer fler. Ja, du står på Tuna och jag, vi är kompisar. Vi har ett så kallat sju särdeles avtal om jag. Så jag drömde i natt att jag putsar sju kanoner. Mm. Får ett sju skott vardera. Och det blir sju fullt träffat. Mm. Så vi kan sju medaljer utav flaggstyrman. Jag förstår. Men du, glöm inte att betala hotellräkningen innan du går till kasinot. Lillie. Hur kommer du med ställ? Åh, merci. Förlåtelse då? Nej. Men jag vill säga det med blommor. Åh, oh, tack nej. Ingen stor bukett för mig. Men gärna en liten, liten blomma. Om du har plockat den själv. Älskling. Rarin. Får jag komma upp nu? Oj, ja. Tack. Vad du än gör, vad du än ger, vad du än bör som kavaljer. Minns mina ord, gäller det oss, oss kvinns förstås på denna jord. Och du vill få förlåtelse och få henne glömma att du varit dum. Gör du det rätt, gör du det nätt, hjärtat har alltid ett rum. Så vill du säga det med blommor, så tack nej. Ingen stor bukett för mig. Men gärna en liten, liten blomma. Om du har plockat den själv. En kvinnas hjärta är med guld, du vinner det. Inte med någon pärlkoljé. Men kanske med en enda liten pärla.
pengarna om du betalat den själv. Förstår du inte själv, min vän, Amor är lustigen. Han ser inte till det stora och nej. En liten vänd och hjärtlig gest, det förstår han allra bäst. Han är ju kompis och du och bror med mig. Det finns en liten genväg till min hjärtevrå, och den får du gärna gå. Om bara du finner den själv. Ja, om du bara kan finna den själv. Ekman är tyvärr inte ombord idag. Han är permitterad efter klockan två. Jaså. Kan jag kanske få tala med Flaggstyrman Blad? Det ska vi nog kunna ordna. Ja, ett ögonblick. Ja, det är ett bästa slag som klart. Tack. Weben. Vem? Ja visst, Gerast. Olga, du har kommit till mig. Äntligen. Har ni fått solsting allihop? Var nere? Solsting, hur så? Var är min man? På permission. Ja, jag tror till och med att han har hyrt en hel svit nu på Hotel de Paris. Alltså, han är ute och slösar bort mina pengar. Olga, lilla, du ska glömma honom. Han har glömt dig, älskade. Glömt mig? Ja, visst, jag har fått dig av honom. Fått? Ja. Jag tror till och med att han har hotat med en pinuppa redan. Men ni är ju... Nej, men Olga! Stanna! Olga! Stanna! Olga! Olga! Va? Varför ropar ni på Olga? Hon heter ju det. Vem? Hon, min fru. Er fru? Hon heter väl Ekman? Det gör jag med. Va? Jag är ju Ekman. Heter ni Ekman? Oh. Ja. Ja. Oh, hej. Välkommen. Ja. Monsieur, räkning. Addition. Ah, oui, monsieur ska resa redan ikväll. Ah, merci, madame. Madame? Bonjour. Bonsoir. Moi, je suis madame Olga Ekman. Ah, oui. Ah, oui, madame. Monsieur le directeur har just gått ut. Madame kanske vill vänta i hans appartement. Tack. Merci. Merci, yeah. Madame. Sois en cache. Merci, yeah. Merci, madame. Ah. Pinot. Min man längre nu. Men ska jag inte meddela monsieur le directeur något? Nej. Ni
kanske inte ens behöver tala om att jag har varit här. Som madame önskar. Bonsoir. Bonsoir, madame. Rien ne va plus. Trois, rouge, impair, manque. Jag sa ingenting. Kontrollera att alla permittenter har kommit ombord. Ja, lydnad. Vid detta ankar i morgonbitti klockan 4:30. Ja. Det har kommit ett meddelande från polisen. En av våra mannar sitter anhållen. Jaså? Kan vi göra oss iväg med detsamma? Ja, visst. Jag hade pengar på hotellet, jag kommer att hälla dem. Moni, avec, souti, fini! Hjälp mig, bébé, han förstår inte dog. Jävla varor! Om jag kunde begripa vad killen håller husen åt där. Vi ska ju vara ombord om en timme, vet du. Bara inte har hänt honom någonting. Du, här kommer han. Honey, honey, nu är det klippt. Polisen har just ringt hotellet. Maintenant, je vous ai tout raconté, monsieur. Ce monsieur est simplement un filou. Oui, oui, oui. Oui, oui. Hey, har du klarat mig nu? Jag har tagit revanche, mon ami. Nej, då blir det ställ ner! Nej, jag har inte fått dem i hittet! Lieutenant Eriksson, det QVC Royal Suédois, Gotland. Enchanté, monsieur. Tack och lov att sleven kom. Jaså, bedragaren äntligen åkt fast. Jag är ingen bedragare. Nej då, men ni är all. Och det är ungefär detsamma. Ja, men det... Hej, min vän, hej! Kom nu här, stå inte där. Varsågod. Sexa. Mm. Vad är det här? Ja, vi sålde hela klabbet som nu löser på Lillu. Hoppas pengarna räcker. Jag har slutit för att plundra dig. Inga miljoner mera. Den är minsta lilla prom. Det här har fixat bra, Lasse. Grattis. Ja, men jag förstår inte. Jag hade ju pengar kvar på hotellet. Mm, nu börjar han yra. Bubblubub. Ja, men du har ju bara 3 veckor kvar nu. Bara 3 veckor. Mm. Och det ska du säga. Som fick 8 dagars vaktarrest. Det är klart att det kan bli lite långsamt. Du förstår, jag kan inte göra någonting för du och Ludde kommer ut. Har du tagit med någon pengarna för? Blir inga. Blir inget? Chi. Inte när det blir så här. Laga förfall, säger han. Ja. Tiden är ute. Nu om det vore så väl ändå. Ja, hej då. Hej då, du. Hejsan, hej. Säkert. Tack så. Hälsa Lilly. Det ska jag göra. Tacka för breven. Ja. Säg att det är det enda roliga jag har haft här. Vad var det för fel på mitt vykort nu då, va? Nej, alltså det. Jo då, det var kortfattat så bra. Hej. Hej. Ekman? Ja, jag kommer. Då, vad sa Olga? Ja, det är likadant. Hon vill skilja. Ja, vad fan. Ursäkta. Hon kunde skriva eller röra av sig någonting. Hon har suttit ensam i flera veckor nu. Har inte förklarat för att det var Lasses brudar. Att det var han som i mitt namn hyrde där rummet i Monte Carlo. Jo, då, men hon tror ju inte mig. Och det tror hon ju ännu mindre naturligtvis. Naturligtvis, varför det? Ja, det får du väl fråga henne när du kommer ut. När kommer du ut, ja. Jag ska vara uppklarat på 5 minuter då. Det kan hon ju se fan. Ursäkta. Du förstår att det här inte går på det här viset. Jag kan inte sitta här. Olga, du måste tro mig, du måste tro mig. Det var den där Lasse som spelade farut där nere, inte jag. Det där kan du försöka inbilla någon annan, inte mig. Och nu ska jag skiljas. Jag vill inte dela min mamma och sin pinopper. Jag har fått nog nu. Olga, jag har inte bedragit dig. Jag har inte varit otrogen. Så,
Kan man bedra kungliga svenska flottan som du har försökt göra, då kan man nog bedra en värdelös kvinna. Jag blir tokig. Varför blir jag inte arkebuserad? Det skulle inte ha skadat dig i så fall. Jag kan bevisa att jag är oskyldig. Jaså, varför har du inte gjort det förut? Därför att du inte kan. Jo, det kan jag. Jag kan bevisa att jag kan det nu. Ja. Det smakar, va? Vill du ha en pilsner till så skrik till bara. Här ska festas det. Dagen till ära. Smakar bra, tror jag. Jag förstår det. För matsedeln på Gröna ön var väl inte särskilt omväxlande. Nej, titta. Välkommen ut, direktör. Tack. Välkommen. Varsågod, sitt, direktör. Lasse, jag måste be dig om en sak nu. Ja, nu då. Enkla vän. Behöver ersättare, va? Som lovas 15 tover. Som får 2 månader istället. Och inga pengar på grund av laga förfall. Laga förfall? Var inte laga förfall när jag åkte in, kanske? Både lumpen och sen på Gröna, va? Vad det var här? En liten Ramlösa, tack. Ramlösa? Har du inte tröttnat på vatten och bröd? Jo, en liten pilsner, tack. Tack detsamma för mig, men en stor. Hur var det nu då? Olga tror mig inte. Nej, vad var jag sa? Hon ger sig fasen på att det var jag som ledde livets glada nätter där nere. Hon vill skiljas nu, då. Nå, tråkigt. Då kanske inte du får en underhåll då om hon tror att du... Håll kruten! Nu fordrar jag att du kommer hem och talar om hur det är. Kan inte laga förfall? Söker jobb. Jobb, det kan jag få hos mig. Det lovar jag dig. Nu är det att Harry och jag vill nog bli våra egna. Resten om jag tröttnar på dina fagra löften. Ja, men du vet att jag talar sant. Ja, det beror på vad jag vet och inte vet. Vad beror det på då? Ja, det kan ju bero på det lilla lånet. 15 000. All right, ni ska få era 15 000. Men då ska du följa med hem och klara upp det här. Och du kan gärna följa med intyg att han talar sant. Ja, gärna. Mot 15 000 till. Vad i ta... Ja, men jag är ju inte billigare än vad Lasse är. Han är väl ingen stubbit. Du förstår att jag har tänkt på det här sättet. 15 000 kommer jag inte långt med, men 30 räcker ju en bit. Ja, det kan jag inte. Ja, då får du räcka med dig, Lasse. Mm-hmm. Vad var vi talade om? Pannbiffen. Ja. Delikat. Ta en bit till, Lasse, va? Ja, tack. Okej, vi säger 30 000. Så ska det låta. Ja, då vill vi ha papper på det. Så att det inte blir där med lagar förfall igen. Nej, då, vi ska få papper. Vi ska gå till min advokat nu med detsamma och göra upp det här. Fröken får jag betala. För mig. Men du har inte fått något än. Du verkar nervös, Lödde. Vi har ju tagit hand om det hela. Det är ju sak samma som att det är kirra. Just det. Ja. Kom in, gammal. Kik på bara. Olga? Är det? Nej, kom ner ett ögonblick just nu, va? Strax. Ja, de här tavlorna tror du titta på. Det är en renovad borta. Picasso här, en Marcus Larsson där och så har en Degas här ute. Det är dyra grejer det här, va? Ja, vår lilla konstsamling var uppe i en kvarts miljon nu. Jasså, och så kåken till det då? 11 rum en bra tomt. Det är taxeringsvärde på en 200 000 det. Och allt här skulle du få lämna då om inte vi... Nej, det här sammans inte. En del är mina egna personliga tillhörigheter också. Ja, jag förstår. Tandborsten, kanariefågeln. Jag har inget här. Varför vill du komma? Ja. Vi bara tänkte så här att vi ser vilka summor du rör dem i så här vardagslag. Så är väl 30 000 rena fjottsumman för dig. 50 000 tycker jag ska vara dig mera värdigt så att säga. Så blir det lite snyggare båt oss också. Jaså, det var dit ni ville komma, va? Ja. 50 000. Det går jag inte med på. Aldrig. Jag ser inte det. Nej. Nähä. Du, hälsa Olga, hör du, va? Lasse kom så sticker vi. Ja. Vänta ett tag, ränta inte iväg så förtvivlat. Vi säger 50 000. Vi gör det, ja. Jag fattar det här. Vi ändrar det med samma. Du, jag har penna, ser du. Jag har penna här. Ja, då skriver vi sålunda. Just 50 000. Du, vad har du dit någonstans? Jo. Ja, det här. Det är fint. Bra. Sådär. Där. Vi ska inte glömma den här punkten i kontraktet bara. Skulle skilsmässa inträda mellan makarna Ekman upphör detta kontrakt att gälla. Jo, det är klart att om du bara rör våran båt till hand så ska vi se till att din också kommer i hand. Ja, kära Olga, det här är mina vänner från flottan. Det är herr Alm och herr Nyström. Alm? Nyström. Anninen. Goddag. Tackar. Goddag. Ja, jag har bett dem komma hit för att vi äntligen ska få det här lilla missförståndet uppklarat. Missförstånd? Ja, jag menar det här blir missförstånd mellan dig och mig. Herr Alm kan intyga att det var han som i mitt namn tog in på det här hotellet och ledde mig. Det är lite hejsan hopp, sa man så säger. Ja, det är samma sätt i värsta. En brallis här alltså. Ja, han är en stor hjärteklossa, vad du tror. Ja, då, flickorna, de hängde som druvklasar. Ja, det där med klasar är lite för mycket sagt, men det fanns nog en annan druva som... Ja, som föll av alltså. Ja, ja det där kan ju försöka inbilla någon annan, men inte mig. Fru Ekman, ser jag ut som en lögnare? Den där strömmingsblicken lurar inte mig. Men finns det ingen fräk man litar och tror på? Jo, det har funnits en man. Men honom uppskattade jag inte. Tyvärr. Jaså,
Honom tror du på? Den där flodhästen. Ja, flodhästen? Ja, just det. Inte på mig. All right, jag går med på att skiljas. Nej. Vad som helst, men inte det. Du får inte skiljas. Oh. Nej, man vet vad man har. Man vet aldrig vad man får. Man saknar inte båset för en kon är tom. Ah, nej, men fru Epa, inte ska ni skiljas. Ni som har varit så lyckliga. Jag kan inte vara lycklig tillsammans med en man som jag inte kan lita på. Ja, men om vi lyckas bosera hit honom då, han för flodhästen. Ja, just det. Ni sa ju att ni litar på honom. Ja. Men är inte han på väg till Sydafrika? Sydafrika? Nej då. Får vi bara en halvtimme på, vi nog får hit honom. Ja, vi ska bara fram och tillbaka till Sydafrika. Ja, adjö. Vad är det för nytta och glädje utav det? Att de två blir försonade, tvärtom. Det vore bättre att de skildes. Ja, men sist och slutligen är du ju jämt. Ja, intressant, älskar. Det är du. Inte kan väl du se den kvinna som du älskar olycklig? Nej. Varför kan du bli lycklig med mig då? Nej, kan hon inte. Jag menar, för den enkla anledningen att ingen kvinna på jorden finner sig att vara nummer fem. Nej, just det, sir. Men fyra, vad menar du med det? Ja, vad menar du med det? Jo, jag menar att din första och största kärlek, det är väl i alla fall kungliga svenska flottan. Ja, intressant, Eskil. Ja, jo, det är klart att jag har ju aldrig tänkt att överge kungliga flottan. Nej, det får du inte göra, förstår du. Och sen har du din andra kärlek, du är sjöman till själ och hjärta. Du älskar havets våg. För stormarnas brus. Ja. Ja, ni har faktiskt rätt, grabbar. Jag har faktiskt gjort sjön och havet till mitt hem. Hem? Det är rätt. Hem, jula hem. Där har du som hemma. Där har du din tredje kärlek. Hemmet. Du får säga som den store sjömannen amiralen Nelson sa. Ja, det var han som sa det. Det var han som sa det. Ja, det var han. Havet är mitt öde. Ja, just det. När sa han det? Ja, det sa han även någon gång. Och han sa det bra för. Ja, då. Och oftast du ska tänka på, du är en av de där breda pojkarna. Ja, de där insyltade pojkarna. Just det. Du är en viddernas man, en viddernas man. Skulle du kunna tänka dig att bli inklämd i en elvarumsvilla? Med bara en liten plaskdamm på tomten. Nej, aldrig någonsin. Du ska vara fri för sig. Fri. Ja. Fri som båten i morgonstund och ska du helska på havet i friska natur. Just det, fri som fribrukaren på Östersjön. Ja, fri som vinden på havet. Ja. Fri, framförallt fri. Ja, fri från fruntimmer. Just det, därför får du inte binda dig för en enda. Nej, du som kan göra så många lyckliga. Ja. Kan jag? Jajamensan. Ja. Eskil, du är duktig, förstår du? Ja. Yeah. Och du ska bli lycklig och det ska Olga också bli. Och därför följer du med oss två och talar om hela sanningen för henne. Så blir hon lycklig och du blir lycklig Kan jag hjälpa henne med det så är jag inte den som sviker så att säga en gammal kärlek. Det förstod vi, vi förstod det. Riktiga hederliga älskar. Tack, och därför så ber jag nu dig Olga för gammal vänskaps skull att tro vad jag sagt. Du ska alltid lita på en gammal sjöman. Det gör jag också. Inte för att du är sjöman, utan därför att det är du, Eskil. Ja, men då är allting bra nu då, Olga, va? Ja, vi säger väl det då. Det skolar ni på, Eskil. Plocka ner, grabbar, sätt i soffan här. Ja, varsågod, Alfie. Tack. Är herrarna fortfarande anställda hos oss i min mans bolag? Nej, vi har nog funderat på att så att säga öppna eget. Ja, just det. Jaså? Ja, vi har lyckats låna upp 50 000, så vi har tänkt köpa en egen liten båt. Ja. 50 000, det kommer man väl inte långt med, men om det ska vara en båt som är något så där. Nej, det är klart att den blir ju liten förstås. Ja, det blir den. Den blir väldigt den minsta laget. Ludvig? Ja? De här herrarna har varit så hyggliga mot oss. Jag tycker det minsta vi kan göra för dem är att vi hjälper dem att få en riktig båt. Va? Vi ska låna dem 50 000. Nej, inte mer inte. Jag vet, de har ju det där, men ni har ju redan 50. Ja, visst, men för 100 000 kan man ju få riktigt fin båt. Jag ska låna de 50 000, Ludvig. Nu hör du vad jag säger. Där hör du vad Olga säger. Nu får vi någonting att dricka. Visst. Whisky för mig. Nu kommer jag att tänka på en sak. Då var du här Alms pengar som jag tog på hotellet, och inte dina. Ja, så var det den vägen de gick. Ja, men då är ju de till godo också. Ja. Kan du förlåta mig? Ja visst, jag har aldrig någonsin förlåtit någon så gärna. Vad ska båten heta? Det finns bara ett namn. Jaså? Olga. Döper jag dig till Olga? Och skål för dig och sanningen. Så länge vind med båge vän. Ska du sjömans hjärtan sluta att sjunga om kärleken. O-L-G-A!
Lilly. Skål för Nelly, skål för båten. Flaggan i topp. Nu dricker vi botten av. För både kärlek och tro. Vad var det? Monsieur le directeur, ögonblick. Det har just nu kommit ett telegram till monsieur le directeur. Efter sänd från direktörens krisare. Merci, tack. Fortsätt, telegram, Stockholm, ilblixt, radio. Se upp det. Stockholm. Du vet vad det blir. Nej, det hjälper att ta det här. 1 237 000 francs. Vad blir det i svenska pengar? Det blir inte att vi funderade med 15 000 francs. 18 000 francs. 18 000? Ja, det är väl duktigt gjort av en nybörjare på 2 dagar. Alltså, nu måste jag vara pankstör. Ja, det hoppas jag verkligen. Vad suckar du för? Ja, allting har gått precis efter ritningarna. Mm. Jag tycker inte om att göra så här. Ja, snälla du, det är rena samarittjänsten. Här ligger ju en halv prom här i fatullet. Förstår inte vad jag menar. Jag tror att han håller på att bli kär i mig. Ja, men än sen då? Men jag vill inte lura någon som tycker om mig. Och som du tycker om. Kanske. Ja, imorgon är ankaret upp. När reser du? Jag tar första tåget till Stockholm. Jaja, det finns ju juvelerareaffärer där också. Och säg inte så. Varför inte? Du förstår, jag vill ge dig allt vad du vill ha. Det jag verkligen vill ha.
kan inte gärna vara kvar. Inte? Tror du inte jag har råd? Jo då. Du? Oh, messieurs, dames, la compagnie. Si vous voulez bien manger, je vous recommande un bon restaurant là-haut sur la colline. On y mange très bien, c'est pas cher. Oui, ici, là. Bon. Jag vill bo. Vadå någonstans? Jag menar vilken villa? Säg bara, finns köket något? Det är odreglig med dina pengar. De behöver du inte alls veta det på, för jag har nästan inga kvar. Varför inte jag? Men det kommer mer. Ja, du står på Tuna och jag, vi är kompisar. Vi har ett så kallat sju särdeles avtal, hon och jag. Så jag drömde i natt att jag putsar sju kanoner. För ett sju skott var det där. Och det blir sju fullt träffat, så vi kan sju medaljer utav flaggstyrman. Jag förstår. Men du, glöm inte att betala hotellräkningen innan du går till kasinot. Lillie. Kom man vara snäll? Åh, merci. Jag ber om förlåtelse då. Nej. Men jag vill säga det med blommor. Åh, tack nej. Ingen stor bukett för mig. Men gärna en liten, liten blomma. Om du har plockat den själv. Älskling. Rarin. Får jag komma upp nu? Ajo. Tack. Vad du än gör, vad du än ger, vad du än bör som kavaljer. Minns mina ord, gäller det oss, oss kvinns förstås på denna jord. Och du vill få förlåtelse och få henne glömma att du varit dum. Gör du det rätt, gör du det nätt, hjärtat har alltid ett rum. Så vill du säga det med blommor, så tack nej. Ingen stor bukett för mig. Men gärna en liten, liten blomma. Om du har plockat den själv. En kvinnas hjärta är med guld, du vinner det. Inte med någon pärlkolje. Men kanske en enda liten pärla. Om du betalat den själv, förstår du inte själv min vän. Amor är en lustigen, han ser inte till det stora och nej. En liten ändå hjärtlig gest, det förstår han allra bäst. Jag är ju kompis och du ådror.
bror med mig. Det finns en liten genväg till min hjärtevrå, och den får du gärna gå. Om bara du finner den själv. Ja, om du bara kan finna den själv. Ekman är tyvärr inte ombord idag. Han är permitterad efter klockan två. Jaså. Kan jag kanske få tala med flaggstyrman Blad? Det ska vi nog kunna ordna. Ja, ett ögonblick. Ja, tack. Det är en fast dag som klart. Tack. Veven. Vem? Ja visst. Gerast. Olga, du har kommit till mig. Äntligen. Har ni fått solsting allihop? Var nere? Solsting, hur så? Var är min man? På permission. Ja, jag tror till och med att han har hyrt en hel svit nu på Hotel de Paris. Va? Alltså, han är ute och slösar bort mina pengar. Olga, lilla, du ska glömma honom. Han har glömt dig, älskade. Glömt mig? Ja, visst, jag har fått dig av honom. Fått? Ja. Jag tror till och med att han har hotat med en pinuppa redan. Men Nils! Nej, men Olga! Anna! Olga! Anna! Olga! Olga! Va? Varför ropar ni på Olga? Hon heter ju det. Vem? Hon, min fru. Er fru? Hon heter väl Ekman? Det gör jag med. Va? Jag är ju Ekman. Heter ni Ekman? Oh. Oh. Ja. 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 Oh, hej. Välkommen. Ja. Monsieur, räkning. Addition. Ah, oui, monsieur ska resa redan ikväll. Ah, merci, madame. Madame? Bonjour. Bonsoir. Je suis madame Olga Ekman. Ah, oui. Ah, oui, madame. Monsieur le directeur har just gått ut. Madame kanske vill vänta i hans appartement. Tack. Merci. Merci, bien. Madame. Sois en cas. Merci, bien. Si, madame. Ah. Pinoppa. Min man längre nu. Men ska jag inte meddela monsieur le directeur något? Nej. Ni kanske inte ens behöver tala om att jag har varit här. Som madame önskar. Bonsoir. Bonsoir, madame. Rien ne va plus. Rien ne va plus.
Kontrollera att alla permittenter har kommit ombord. Ja, ledare. Vid detta ankar imorgon mitt i klockan 16:30. Ja. Det har kommit ett meddelande från polisen. En av våra mannar sitter anhållen. Jaså? Kan vi ge oss iväg med detsamma? Ja, visst. Jag hade pengar på hotellet. Jag kommer att hälla dem. Money, avec, fini. Hjälp mig, Bibi. Han förstår inte ord. Jävla vanrott. Om jag kunde begripa vad Kinne håller hus nåt där. Vi ska ju vara ombord om en timme, vet du. Bara det inte har hänt honom någonting. Du, här kommer han. Hörrni, hörrni, nu är det klipp. Polisen har just ringt hotellet. Maintenant, je... Så gott att presentera huvudpersonerna med detsamma, så är det gjort sen. Nelly? Nej, hon är redan upptagen. Men Lilly, hon är ledig än så länge. Det är bra, flicka. Vi slutar nu. Vi hinner inte mer av. Vi träffas på centralen klockan 3. Och politiet vårt bagage. Här pass på, Rita. Ja. Rita. Nelly. Ja. Lilly. Ja, Nelly. Ja, för du med hem och inte ja, tack du. Jag måste först säga jul. Så ha här det. Ja, ni har gissat rätt. Det är Harry. Just färdig med eldarjobbet för dagen. Här är kompisen Lasse Alm. Han hör till den där typen som börjar jobba när andra slutar.
har vi tredje mannen, före detta kompisen. Han har helt och hållet slutat jobba. Nu är han bara chef. Hör, snål i hoppet. Lugna. Ja, vi får allmänna kosningen till honom i alla fall. Mycket bättre att tala med hans fru. Olga, Olga. Lägg av. Okej. Okay. Dagens chef, fru. Kom in där, pojkar. Tjena, Moss. Moss. Vad är det här då? Det är inte färdigmålet. Nej, det är inte det, men det är inte alla som är lika begåvade som somliga. Varför inte det då? Ja, det är ju inte alla förunnat att ha en klöverdam på hand. Vadå? Ja, vad otillhet. Jag menar en dam med klöver. Vad länge sedan det där var roligt. Du bryr inte om att han är bara avundsjuk. Ja, det är jag också, Fred. Som du har kommit upp där i livet. Det är duktigt gjort så. Du. Ja, vad har du på hjärtat för? Har du tänkt på sakerna? Det är en fin cigarr här, sir. 1,50 stycken. Vad sa du? Ja, det var det där med pengarna. Nej. Jaha, visst ja. Drömproven, va? Båten, ja. Ja, du vet, man drömmer ju alltid om att bli sin egen. Du vet ju själv hur du var när du utan kosing en gång i världen. Innan du kom upp till tack vare din maka. Lösa affärsbegåvning, menar jag. Olga, Olga. Skänk oss proven. Tejnararej. Nej, du bryr inte om honom. Nej, bara hygglig, va? Du kan väl åtminstone skriva på? Ja, ja. Kanske. Menar du jag? Ja, det är kanske. För just nu har jag en större affär i görningen. Pettersson i Malmö som ska... Nej, men vad är det här för slärn då? Lantfärdan hänger ju snett. Hör du vad jag sa? Ja, lantfärdan hänger snett. Ja. Ska du inte göra någonting åt det då? Nej, linorna är ruttna. Bättre få nya, inte fått några. Väldigt generöst med mina pengar, va? Ska sig igen. Ja, de är sköra. Fattar det ni för också? Ja, vi har också bett om. Cigarren. Jaha, där gick den. Och promen. Än sen då? Har vi fått den där promen på hjärnan? Jag undrar vad du har fått på hjärnan, va? En lyxjakt. Du tror visst att du är född till miljonär. Ja, vem vet? Eller som man säger på utrikiska. Quo vadis. Men Nelly, hej! Hemskt mycket hej! Har du inget annat att göra, va? Ora, du har rent efter kipen. Vad gör du då? Hej, älskling, hej! Hej, Sara! Hej, du är så smutsig, Sara. Ja, du får inte skjuta ner. Ja, den ungdomen, den ungdomen. Hej, Sara! Hej, hej! Som hemma, lilla fröken. Hjärtligt. Varsågod, drick nu. Jaha, jaha. Ja, vem hade kunnat ana att vi två skulle få det så trevligt tillsammans? Trevligt? Har vi trevligt? Du, det är inte stort det här, inte. Nej, men det räcker för mig än så länge. Som ungkarl. Vad är det där för någonting? Vår framtid. Vad är det där då? Det där, det är mitt förflutna. Vad är det spirituell? Ja, det är medfött. Och så självsäker som man kan bli galen. Jaså, verkligen. Och du, tycker du att jag är självsäker? Mm, ja. Jo, och en sån där ska man kalla för sin vän, va? Nej, nu för tiden kan man bara umgås med sig själv. Jag är tydligen inte rädd för dåligt sällskap.
Hoppsan. Jaha, vänd dig inte om nu. Nej då. Man är väl gentleman. Som sagt var, man kanske får lov att bjuda på någonting. Nej tack. Här ska nog, sluta. Varsågod, sitt och vänta. Det blir färdigt till lördag. Ja, jag ska också resa söderut. Nej. Ja, bara till Karlskrona. Vad ska du göra där? Förlåt så mycket, va? Jo, du förstår, jag fick den här kärleksbrevet från svenska flottan i morse. Repetitionsinkallelse. Han också? Han, nej då. Jag är ensam om äran. Det tycker jag är bra. Tycker du är bra, varför det? Jo, för du är lugnare när inte han är med. Är det där för en liten gubbe då? Är det en släkting? Nej då. Det där är den stora lyckoguden Fo Ko Sing. Jag fick den på en lång resa i Hongkong utav en gammal mandarin som jag kinesa hos. You remember Harry? Om pilkastningen Gröna Lund. Och ja, i så fall ingenting åt Nisse åt. Det är i alla fall min maskott. Asså, vad tycker ni hemskt mycket om den då? Det gör jag verkligen. Men det kan ju hända att jag ger bort den någon gång till någon flicka. Om man nu skulle råka förlora sitt hjärta. Ja, den flickan skulle verkligen behöva en maskot. Hoppsan, jag förstod piken fast den var fin. Men ni kanske vill vara med den eller till? Nej. Ja, jag menar nu bara med tanke på gubben. Ja, aldrig i livet, inte ens med tanke på gubben. Man ska aldrig säga aldrig. Ska ni akta er? Varför du? Jag är ju van att se faran i vitögat. Hörru, du kommer väl inte att glömma bort mig nu för någon sån där svartmuskig medelhavsskärmör, va? Nej då, jag nöjer med min frånskeppare. Ja, det var hans fel. Han borde egentligen heta Fuling. Vaknads. Varsågod, stäng dörrarna. Vaknad. Ja, det är klart att jag tycker det är roligt. Jaha. Jaha. Här är det. Hej, och så blir det för fin, va? Nej, det finns kanske. Jag ska vara på kontoret om en halvtimme. Så går jag igenom siffrorna då. Ja, ja, så kommer Pettersson från Malmö i morgon. Då gäller det, va? Ja, just det. Ja, det är fint. Okej. Ludde lilla, vad du kan mycket på en gång. Ja, tycker du? Hör du, ge mig bara en vecka till så ska du få se på alla tider strålande affär. Mm. Jag är en liten duktig gubbe, Nisse. Ja, nu skulle de bara våga säga att jag var en idiot som gifte mig med det. Ja, det var i alla fall många som friade till mig nu. En byråchef, en statsrevisor och en amanuens i handelskommissionen. Mm. En viss flaggstyr, man inte att förglömma. Nej, men ni skulle väl vara svarsig på stackars Eskil. Stackars Eskil? En oförskämd vimmel som skriver brev till dig varenda månad. En gift kvinna. Alltså, det han kan inte komma över att du snappade bort mig mitt för näsan på honom. Åh, du, vad han var svartsjuk arg på dig. Tur att ni inte träffades. Varför det? Jag vågar inte tänka på vad han skulle kunna ha gjort med dig. Nej, med mig. Ja, kom in. Ja, tack. Det är Karlskrona. Nej. Vad är du, Ludde lilla? Måste vara inkallelsen jag väntat på. Just nu. Det är katastrof. Nej. Jag måste ordna med uppskov. Avvisning! Hett! Hett för en vecka! Därefter hjälpar Fredrik! Högre Älvström!
Hör du, vi dockar ut klockan 12. Ja. Sista kontinenten kommer där. Nästa. 24139. 24139. Ekman Ludvig. Ja. Högsten Sammet. Percy. Ekman Ludvig. Skeppsredare Lidingö. Jaså. Är det någon bekant eller är det? Nej då. Men han ska snart få göra bekantskap med mig. Nästa. Strulle. Nej, kan man inte få sluta honom till kavaleriet? Det kan man inte ha. Oj, oj, oj. När får du prisen det här? Prisen, va? Inte Lasse. Ludvig Ekman, för tillfället. I den intimare vänkretsen kallad småljåpen. Va? Du förstår. Jag har gått in istället för Ludde, på hans papper. Driver du med mig? Nej. Vad menar du? Du förstår, allt som du hade vet, så kommer Ludde till mig, förstår du. Alldeles förtvivlad, han har en stor affär i görning, kan inte få upp skor med militärtjänsten. Och då ber han mig gå in istället. Tidde och bad om den gamla vanliga kompisvalsen. Och i gengäld så lovade han... Båten. Just, promen. Lasse. Ludde. Ludde, du är en hederslasse. Jag menar, Knutsen. Pippa, ingen risk. Lita på Lasse. På Ludde. Lita på Ludde. Allting är fixat. Ordnat heter det. Okej, på hedersvenska. Jag behöver inte rycka in. Va? Har du fått uppskov redan? Ja, så att säga. Mm. I alla fall så kan jag lugn och ro fixa affär med Pettersson. Hallå, ja. Någon gång kan vi. Vem? Lassar? Ja, visst. Han är ju bortrest. Ja, örlogsstationen söker honom. Det blev något trassel med hans inkallelseorder. Ja, visst. Han är inkallad. Men han har väl glömt att meddela adressförändringen och så blir försändelsen försenad. Hallå? Men Ludvig, vad är det? Ludvig, lilla, vad är det? Nej. Lilla, Lulle, lilla, vad är det med dig? Han har blivit inkallad nu. Vem då? Alm, en av mina anställda. Fisig Alm. Honom kan du väl skaffa en ersättare för? Ersättare? Han är ju redan ersättare. Det har du rätt till. Han måste ha en ersättare. Stina! Ta hit din lilla väska genast och hjälp mig med packa med samma. Men ska du resa bort? Ja, det kan man säga. Hallå, jag måste resa bort. Ja, men chefen kan inte resa bort nu inte. Vad ska vi göra med Pettersson då? Va? Kasta honom i sjön? Försök ordna det här själv. Jag vet inte alls när jag kommer tillbaka. Var är min hatt? Hatt? Ja, den vet jag inte vad den är. Nej, det är klart att ni inte kan det. Ludvig, har du blivit tokig? Nej, men inkallad. Du sa ju att du hade fått uppskov. Ja, men det sprack, bubblan. Jag menar uppskovet. Jag måste ge mig iväg genast. Annars ser polisen efter honom. Då hittar de mig. Då åker jag fast. Spring inte och hamsar. Jag måste ta till Karlskrona genast. Jag gynnar den. Hur har vi även den där? Är alla ombord? Alla utom en. Skeppsnummer 53 Alm. Nummer 6138 Alm anmäler sig till tjänstgöring. Varför kom ni 24 timmar för sent? Det var fel på posten. Brevbäraren kanske? Jag tror inte. Det var själva adressen som var Magne. Jaha. Hedan efter bor ni här? Ja. Fjordhammar. Ja. 26 Björkman. Ja. 23 Andersson. Ja. 54 Ekengren. Ja. 60 Simonsson. Ja. 72 Karlsson. Ja. 39 Sundberg. Ja.
29 Lindgren. Styrman. Det är Weber. 61 Brand. Ja. Vad kommer han på mig sådär då? Han tycker inte om ditt utseende. 31 Nyström. Ja. Jag kanske misstänker honom. 52 Ekman. Ja. 67 Fransén. Ja. 53 Ann. 53 Ann. Ja. Vad gör du? Får jag be 52 Ekman vända den vackra sidan till? Ja, löjtnant. Ja, tjata. Ja, jag ska gå nu. Du eller jag? Ja, du är inte 52 Ekman. Det är ju du. Jag är 53 Alm. Det är inte jävligt snackande. Det är för sent att backa ut. Det känner ingenting till. Du, han och du. Jag tycker att du som är han går upp och hör efter vem vill honom. Okej. Okay. Ja. 52 Ekman. Taximan ville tala med dig. Ja. Ska jag? Just det. Där. Där. Cigarett? Ja, tack. Umgängeslivet i det militära tycks ha ändrat sig högst betydligt sen man låg inne sist. Nej då. Mitt namn är Blad. Eskil Blad. Ajnen. Nej då. Jag ska tala om en sak för er. Det finns inte en människa på jorden som jag längtat efter att få träffa så mycket som er. Ja, så verkligen. Det var väl trevligt. Nej då. Det är bara en sak jag inte begriper. Hur hon kunde föredra en ynklig landkrabba istället för mig. Landkrabba menar flaggsvimman mig? Vi vill inte påstå att han glömt att ni är gift. Nej, det brukar man ju inte glömma bort i brådaske precis. Älskar ni Olga? Vilken Olga? Va? Finns det fler? Fler Olga? Alltså Olga, hustrubarnet, ja. Det kunde ju flaggsvimman ha sagt med samma jobb. Jo, vi drar jämt. Vi drar kolossalt jämt, och Olga och jag. Olga, Olga. Olga måste välja mellan oss båda. Ja, men hon har ju redan valt. Och ni vill väl inte spoliera ett lyckligt äktenskap? Jag är inte längre herre över mina känslor. Vet ni vad min ljuvaste dröm är? Nej, berätta. Det är att få strypa er. Strypa er. Mina egna händer. Oj, oj, oj då. Så kan du längre inte fortsätta vara. Sant? Nej. Det tycker inte jag heller. Därför anhåller jag att vi lämnar det civila åt sidan och övergår till det rent reglementenliga. Har flaggstyrman någon order? Order? Det kan 52 ge sig både 53 och 54 på. Det går inte fort det där. Du, den där Weber, han kommer ta kål på lasset. Allt ihop för din skull. Kommer inte veta att den här tofan gör vad just den här båten är. Vad är det Weberna för sig? Jag halkade. Jag halkade en gång till. Oj!
mig. Tycker synd om dig nu. Jag går till greven och talar om vem du är och vem jag är. Gör inte det, åker fast båda på alla tre förresten. Och sen då, det blir lika bra bli halshuggen direkt. Och bli pinad långsamt igen. Ja, men Lasse, tänk på båten. Vi spelar om det, va? Med dina tärningar, snälla. Ja, men högsta kort vill jag säga, va? Den där korten har vi sett. Grabbar, jag vet vad vi gör. Ni väljer ut varsin stark kille, förstår du? Och den som vinner, han vinner alltså. Ja, det är klart. Ja. Det blir väl bra? Ja, visst. Jo, ja. Kör vi in. Nej, killar! Hör upp här, grabbar. Nu förstår ni, ska vi ha en specialmatch. Vadå? Det gäller ett vad alltså. Lasse här och Ludde. Jag menar tvärtom. Ludde och Lasse. De väljer ut varsin stark kille, va? Och den som vinner, förstår ni? Han vinner åt en av oss, förstår ni? Ja, begriper ni? Det är ni med på, va? Ja, all right. Sätt igång och välj nu, killar. Sockerkaka. Hörrni grabbar, finns det ingen här som kan... Lägg den tiggen här. Åh, nej, du, här har vi ju killen. Titta, titta, dina grannlåtar. Vill du bryta en kraft åt mig här? Kom. Titta båten. Du bryter åt mig, va? Ja. Ja, det gäller ett val förstås. Om du fixar det så... Ska jag ordna en hacka åt dig, va? Ja. Ja. Och där, titta, skynda på. Du, är du färdig? Har du hittat någon kille, va? Då går jag. Är det klart? Ja. Här är det. Granit och betong. Jaha, Svensson, skolska som en. Sköta om ni kan. Bara lite lugnt i början. Ja. Gäller det någonting? Ett ögonblick. Om det gäller, hela natten. Klara. Färdiga. Gå! Sygert. Det gäller båt. Det gäller båt. Sagt, ja. Svensson! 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 Ska jag bjuda på kaffe? En bit till, en bit till, en bit till. Håll emot nu, hörru! Nu får du inte släppa av den här. Håll emot bara! Håll emot! Nej, men håll emot då! Håll emot! Håll emot! Håll emot! Håll Livbors vakt har vakt. Förfångar posterna. Vaktens livbåtsbesättning till mönstring. Thank you.
Han kommer redan tillbaka. Stick gömd. Kan du härma där nu? Jag... Vad har du till att göra? Att vara bara en mygga. De är farliga, de där myggorna på havet. Jag blev väl biten av en sån en gång. Alltså, det gällde mellan mig och myggarna. Det var bara att klippa till alltså. Myggan stök ju med. Anders, du har gjort hela tiden, Weber. Nära, det starkaste jag har druckit senast tiden är munvatten. Jag menar alltså det att en krigsman ska hålla på sin personliga hygien. Ja, det räcker. Även, orden verkställd. Ni tycks vara belåten med det uppdraget. Undra på det så härligt som det var där uppe. Gryger det som klimat och som nyttigt för hälsa. Jag tycker ni ska fortsätta att bättra på hälsan. Tack, Bevel. Jag har sammankallat er för att meddela att ifrån chefen för marinen fått ändrade order. Istället för till Casablanca går vi nu direkt till Monte Carlo. Beräknad ankomsttid imorgon tisdag klockan 14.00. Monte Carlo! Ja! Monte Carlo! M-O-N-T-I-C-A-R-L-O! Monte Carlo! Flaggan i topp! Här var det ankaret topp! Vårt skepp är lastat med tro! Monte Carlo får den äran! Grattis, grattis, rivieran! Flickorna där! De bollar hjärtebesvär. Ja, där är brudarna spröda, röda, blonda, mjuka, rara, blanka, långa, underbara. Och sen in på helva. C'est arrivé avec vous, ton vieux mec. Il faut que je te parle absolument, tu comprends, parce que... Oh, hein. Rien ne va plus. Det är inte alls han. Ja, men det är Lasses vissling. Jag sticker i alla fall, jag har inte tid. Båten väntar inte. Ja, men du, jag väntar på Lasses. Nej.
18. Rouge, fer, manche, deuxième musette. Oui. Ah, nous sommes des amis, n'est-ce pas, maintenant? Oui, oui. Vous pouvez jouer aussi, monsieur? Hein? Petit, non. Messieurs, dames, faites vos jeux. Oui, oui, oui. Les jeux sont faits, rien ne va plus. Lasse, du kommer nu. Är du inte klok, Lasse? Nu får du snor på. Varför det? Varför det? Vi ska vara ombord om 5 minuter. Små saker. Titta här. Vadå? Inga bekymmer. Inga bekymmer. Sista minuten där, mina herrar. Ja, styrman. Men du, vad har du gjort med Weben egentligen? Han verkar ju så uppåt och du och bror och allt det där. Han fick Olga utav dig. Fick han Olga? Ska... Va? Morgon, prins. Nej. Fina gård. Vad är det? De kom samtidigt. Nej. Han älskar mig, min vita gudbugge. Varför är Weben plötsligt så glad? Stort frågetecken. Din Ludde. De franska vinerna är tydligen mycket starka. Ja. Nej. Lasse Alm, alias Ludvig Ekman, har fått en ny titel. Direktör Alm från Stockholm. Ny snygg adress. Ja, man kan ju inte påstå att det är något fel på våningen heller. Det gäller bara att spela dubbelrollen så att inte befälet märker någonting. Och inte heller det nya, fina umgänget. Kläderna gör ju alltid mannen. Flott ska det vara. Och gott ska det vara när direktör Alm bjuder på party. Oui. Men direktören har ju lite annat att göra också. Tyvärr. Smakade, så kostade, säger ordspråket. Det är sånt här som kallas för representationsskyldigheter. Chans att göra en god penningplacering, så låter han naturligtvis inte tillfället gå sig ut händerna. Merci. Oui, monsieur. Oui, oui.
Merci. Ja, den fick bråttom. Det är du inte riktigt klok, Lasse. Varför det? Jag har sett det här eländet i 3 dagar. Sluta upp med det här larvet och hör på vad man säger. Vad vill du ha? Pengar? Ta för dig. Ja, det behöver du inte be mig att ta för. Det finns ju andra som gör. Jaha, ja, det har vi en till exempel. Mon amour. Han är bara svartsjuk. Svartsjuk? Jag är förbannad, ja, det vad är det? Ja, bara för att jag råkar vara omgivna till sköna kvinnor och affärsmän. Hopper och bondkyva, det vad är det? Begriper du inte att om du håller på det här sättet så är du luspang snart? Det är kyrigt. Ja, alltså han... Fini, moni. Luspang. Pant du lys. Oui. Nej, inte du, inte vi. Han och jag... Sätter det här begriper du. Kan du inte åtminstone ge mig en summa så att det räcker till båten? När det är små affärer intresserar mig inte längre. Nu väntar den stora världen och de stora affärerna. Ja, du är hopplös. Jag ger upp. Adjö! Hej! Bon... Sätt ner samma. Åh! Vad här är härligt. Har du sett Nyström och Engelheim? Nej. Det är något brunt. Ja, jag vet att hon finns här någonstans. Nej, jo, men jag kan inte hitta. Hitta brud här. Det är nog konstigt. Titta! Ja? Titta där. Förlåt mig. Knappar det så fort. Nyström anmäler sig. Harry! Jag ger mig ett par droppar vinäger, va? Jaha, några droppar var det. Varsågod, inget annat du vill ha. Nej, men sluta! Förlåt. Ja, jag skulle tänka på, tänk om inte jag hade mött till. Du hade inte kunnat komma på den tanken någon efter båten, inte va? Nej, du förstår att vi skämdes faktiskt lite över det här. Förresten så har vi snart diskat ihop till hemresan. Han är inte duktig alltså. Vi har glömt efterrätten. Efterrätten? Ja. Ett ögonblick. Den kan vi ta nu. Nej, inte den sorten. Ja, men du, där hänger ju efterrätten. Ja, men de är inte mogna, tror jag. Visst är de mogna. Men de är inte så goda. Nej. Ett ögonblick, för Nej, Harry, ta inte de där, det är inte våra. Ja, men de där då? Nej, inte de heller. Du är hopplös, Harry. Ja, titta här för att se. Ser det inte gott ut? Ja, akta så du inte får värdinnan på halsen. Värdinnan? Mm. Är hon ung? Det kommer hon. Hej. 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 Oj, vad jag är slut. Och hungrig. Hungrig? Ett ögonblick. Madame, dinem, ett servi. Förlåt, jag frågar, är det rätt årgång? Ja. Tackar så hjärtligt. Hörrni. Ja. Det är konstigt i alla fall här i livet. Vadå? Den ena hamnar i diskvattnet och den andra i lyxvitten. Vad är det för fel på det här nu då, va? Ja, det går det med. Inte på laket, jag. Han umgås i en högre värld. Nu ska vi ha trevligt. Strunta i Lasse.
Jag kan inte stunta Lasse. Varför det? Ja, ni förstår att Lasse, han är i grund och botten, det är en hygglig typ. Han har kommit på sne bara. Han har fått för mycket pengar, det är alltihop. Det kan vi väl hjälpa honom med? Vad då menar du? Han gör av med dem. Ja. Ja, men det är klart, det gör vi. Ja. Ja du, när vi är på samma våglängd igen nu så ska jag gärna göra en fråga. Ja visst. Vad gjorde han med pengar? Med igår? Vill du ha dem tillbaka? Nej, inte alls. Jag bara undrade om du möjligen har gått och köpt en prom eller någonting. Ja? Nej, jag har bara piffat upp garderoben lite. Det kan man inte märka. Nej, ja. Inte till mig. Jasså. Vad snygg. Om if. Aha. Du, där har... Där kommer också en snygg där lite. Det kan inte vara möjligt. Vadå? Den där flickan Lilly. Det är ju så likt henne. Tycker du? Det här måste jag ta reda på. Mademoiselle! Mademoiselle! Är det inte Lill? Hejsan! God dag, herr Nyström. God dag, god dag. Men säg, var är Nelly någonstans? Ja, Nelly. Våra vägar skildes för länge sedan. Redan i Kairo. Ja. Och reste vidare på turné, jag stannade. Hur kunde det komma fram? Jag mötte en förtjusande man. Mycket rik. Tack, jag förstår. Nå, hur gick det med den där farsan sen då? Ingen passade. Det var en direktör i någonting. Och sen vräkte han ett presenter över det, va? Mm. Mycket ljuvliga smycken. Jag tänker att jag är tokig. Får man lov att fråga en sak? Var det han som gjorde slut på den där förlovningen? Ja, det är jag. Jag gick bara. Jag gick så fort jag fick reda på att han... Att han var då? Att han... Ja, om du tycker att det är pinsamt så ska du absolut inte tala om det med. Nej, jag vill inte på något sätt. Då stryker vi araben. Ja, bort. Absolut. Sen förstår ni, sen. Jag kastar smyckena ansiktet på honom. Allihop, kastar. Ja. Det här är vad jag har kvar. Trasor och lite små saker. Måste jag väl sälja nu? Sälja? Den här också? Nej. Ja, ni ser att den får tur med sig. Hur så? Ja, den förde ju er närmaste vägen till mig. Allvarligt talat, ska vi ta bubben med oss? Så går vi ner och dricker en välkomstbägare, va? Nej, men jag ser så ruffig ut. Jag måste byta. Ja, byta? Det var så sant. Vi ska ju vara ombord om en timme. Det måste du också göra det. Ja, men då säger vi om en halvtimme. Med oss mig. Du ser det, va? Ja, ja. Och håll bubben så länge. Ja, det är dem. Så inga bekymmer, fröken lilla. Vi tar hand om er så länge vi stannar här. Ja, då får vi skynda oss. Vi seglar om fyra dagar. Ja, visst. Oh, hörru du, nu måste vi sticka. Hejsan, hejsan. Mitt hem är ert. Ja, ja, ditt hem är båten. Hej. Bye. Sila snacken, stoppa killar, lägg in backen. Ska man få en brud belåten, ska det vara stuff i låten. Utomlands ska det vara rumpadam.
Han killar, lugna steppet, bruden, hon vill känna greppet av en äkta svidig sjöman, svarte Rudolf, Axel Öhman, overallt, de tog det gammal vals. Hej, sockertopp, och vi vill gälla sockertopp, här var det ankaret, och det svinger pladdet, ta det med i ronda sudd, den vänan. Goda hopp. Det här är den rätta stylen, killar frukta in profilen. Chansar utan steppens broder, flickan lyder genast broder. Killarna med stepp för villarna. Aj, aj, oj, oj. Aj, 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 aj. Kapten, flaggan i topp. Här var det all. Hopp, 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 flaggan i topp. Här var det ankaret, hopp. Och skepparna stad med tro. Och aj, aj, oj, oj, aj, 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 kapten. Flaggan i topp. Här var det ankaret, hopp. Här var det hopp, hopp, hopp. Väldigt tråkigt. Den snygga turnéledaren har stuckit iväg och bara lämnat obetalda räkningar efter sig. Kostymerna är pansatta. Hela balletten har fallit sönder i sina beståndsdelar. I 12 par välformade men arbetslösa flickben. Vad gör de andra? De ska lyfta till Nissa. Tigga svenska konsten om pengar. Inte vi inte. Aldrig i livet. Har du skrivit till Harry? Varför skulle jag göra det? Om en kvart ska du vara färdig med mitt jobb. Mig kan du inte ligga och stack mål på. Den där Bebelbrönne. Vad sa att han heter, sa du? Bebelbrönne. Ja, sa du? Ja. Nej. Det var Bebel. Det var Bebel, ja. Jaha. Du ser att 52an ordnar lite skönt för som bor. Ja, tack. Jo, då. Det... Och kanske 52 inte drog emot att stanna när vi kom till Monte Carlo då. Stanna... Ombord, ja. Ombord? Ja, jag ska tala med sekunder om den saken. Ja, men är det inte onödigt att blanda in honom i det här? Nej då. Det här det kan röra sig om minst 10 dagars permissionsförbud. 10 dagar? Minst. Ja, men... Vem... Aj! Ha!
Excusez-moi. Emballez sveden ici? Oh, je ne comprends pas. Non, mais on ne peut pas dire ça. Elle est bien libre, la sonne. Alors, emballez sveden. Ding, ding, ding. Oh, est-ce que vous êtes sjuk? Ja, det är just det jag är. Jag har genomgått en svår själslig kris. Vad syftar ni på? Jag syftar på min älskade men tyvärr förlorade hustru. Olga, har det hänt något? Nej, inte nu. Hon sitter i Stockholm fullkomligt ovetande om det beslut som jag har fattat. Vad är det för beslut? Att avstå henne till den man hon älskar. Va? Har hon älskar? Nej, det är ju er hon älskar. Nej? Ja, visst. Jag har hört henne viska flaggstyrmans namn i sömnen. Ideligen. Vad är det flaggstyrman heter det för namn? Eskil. Ja, just det. Det är det hon har viskat. Eskil. Sånt utmatt detta Eskil viskande. Och där flaggstyrman. Ta henne och gör henne lycklig. 152 allvar. Ja, visst. Jag har haft henne så länge. Ja, just det. Så länge nog. Ja. Och därför så avstår jag ifrån henne. Från och med nu. Tack. Herr Ekman menar jag. För all del, det var så lite som... Får verkligen be herr Ekman om förlåtelse. Att jag har varit så blind. Ja, att jag har gått i blindhet om herr Ekmans storsinthet. Och nu skulle för mig vara nära att, så att säga, ja, vi två skulle kunna bli vänner. Ja. Om jag skulle kunna få anhålla att jag fick säga... Ludvig. Har jag inte gjort. Tack ska du ha. Eskil. Ludvig. Ja, då är vi för bröderna då. Just det. Då föreslår jag att storbror beviljar mig landpermission. Det är beviljat. Tack Eskil. Ludvig. Eskil. Och så... Vadå? Var god mot. Om. Monsieur polisen, voulez-vous säga mig if balais verbois i stan? Come on. Du, de är i come on. Nej, jag har inte alls förstått vad han säger bara. Men, du hörde när han sa att de var i come on. Men jag är français. Oui, je suis français. Nej, men det är bra. Fortsätt med det så klävigt. Kom så sticker vi. Ja. Tänk att det ska vara så svårt att få tag i sin jänta, va? Du behöver inte vänta på de flickor små. Sjung så kommer de. Sjung om den blårande välja. Om du har fått korgen, om du har fått nej. Lättar och sorgen lär du utav mig. Sjung så kommer de. Flickor ska alltid dig följa. För alla världens flickor små ska varje sjömans hjärta slå. Så länge som på havet vågorna gunga sin blåa lans i färdeglans. Så skål för dig och sanningen. Så länge vind är våg i vän. Ska aldrig sjömans hjärta sluta att sjunga om kärleken. Så skål för dig och sanningen. Så länge vind är våg i vän. Jag vill inte ha mig och min vän Ludvig. Jag sång, dräng, bång. Det här behöver inte vara med. Inte? Ja, då får jag säga det hela en gång då. Du, jag ska skicka dig till telegrammet till... Till... Jo då. Var med honom nu då? Ja, han hade väl något ärende. Jag är också förresten. Hinner inte stanna. Har ett litet rendezvous. Har du redan fått tag i någonting? Redan. Gammal känning. Fru Fortuna. Gosse, du blir inte insläppt på kasino. Inte i den ryggen i alla fall. Vi får väl se. Bye boys. Hej.
Så jag skickar telegram jag också. Lolga. Mamma kunde begripa vad Nelly... Här. Olga Ekman. Ja. Stockholm Vage 3. Lidingo, Sverige. Ja. Det är just. Schysst. Det är schysstaste bruden i hela världen. Ni vill en hel del i det. 480 francs. Ja. 485. Ja. Det är jämnt. Varsågod. Häftigt. Och så vad säger ni? Nej, nu kan vi. Vi sticker på ett annat ställe. Ja. Harry, du är. Ja, jag kommer. Ingen!